Men hallå, vad är det för snyggingar som kommer här? Hej, hey, välkommen. Det är bra. Hej. Gud, hej, fina ner. Det var jättebra. Du måste hjälpa oss inför nyår. Är det så? Är det lite kris i nyårsplaneringarna? Ja. Ja, men berätta lite då. Vi kan ju ta någonting från nya kollektionen. Och så. Jättekul. Ja. Är det stor gala eller är det liksom någon intim middag? Eller jag har något. Jag ska ju på lite intim middag. I London. Men så lite glammigt. Men ändå lite så hemma. Liksom, hemma hos... Ja, men vi kollar och så provar vi. Jag vill kolla här. Ja. Kom igen. Här är den ultimata nyårsblåsan. Vid tolvslaget var det här. Då är man tjusig. Eller hur? Ja, ja, ja. Men, och tycker man den är bar, då kan man ha den här bodyn under till exempel. Om man blir man lite mer klädd med på höga stubblar så är man liksom lite... Men här, det här tror jag blir en sån här riktig Berlin-klassiker, eller jag hoppas det. Om man ska ha liksom mer intim middag sådär, då kanske man vill inte vara riktigt lika glittrig, men ändå känna sig... Det här är ju liksom så här skönt plagg också med fickor. Den blir ju coolare med fickorna. Ja, exakt. Men jag tycker så spontant också, vad tror du om... lite mönster. Ja, mönster. Va? Ja, det är jag. Det är väldigt jag. Eller hur? Den måste jag testa. Ja. Superfint. Det blir den. Ja, men jag fattar. Den där kommer du kunna dansa loss i ordentligt. Nej, det känns toppen. Ja, jättefin. Lite roligare, lite... Ja, och det här tyget är ju så himla häftigt. Det är unikt också som Jojo Nasty, en artist som vi har jobbat med som har tagit fram det. Så det är verkligen inte ett köp på metervaror utan tryck på varför. Det blir också lite unikt. Wow, eller hur? Älskar. Man kan riktigt se dig på dansgolvet här. Den här kommer du kunna... shaka loss i. Ja, rocka dansgolvet. Vad coolt. Den är nästan såhär Studio 54-vice. Ja, men eller hur? Man får lite 70-tals-feeling. Snyggt att ha kragen upp så. Och du kan även kavla upp armarna om du vill. Liksom, få liksom ytterligare lite att man tar den där workwear-känslan. Ja, superfin. Alltså, pratar vi gala eller pratar vi gala, va? Kan det bli mer än så här, va? Så fint. Ja, exakt. Nu måste vi öppna champagnen. Jättekul. Jag vill göra alla klänningar. Ja, men det är ju så man ska känna, tycker jag. Men det är så mycket olika stilar också. Ja. Så att man får olika känslor. Men ser du vad otroligt fin. Nu har du fin kropp innan, men du får väldigt framhäva dina kurvor. Jättefint. Och det här blir taxigt med... Ja. Det här tror jag också kan vara lite... Ja, visst. I tolvslaget. Ja, tolvslaget. Ja, skitfint. Jättefint. Älskar den här urringningen också. Det blir liksom lite attityden. Den är lite mer rockig. Den här är kanske lite mer red carpet, sådär klassiskt. Jag tror jag aldrig varit så här tjusig. Vad härlig känsla. Jag är redo för nyår nu. Ja, men då går vi ut och gör stan nu då.